Träffar jag en man som bara vill ha sex en gång i veckan eller en gång var 14 dag, då får jag ju titta på de andra gångerna. Va? Kanske masserar jag en personens fötter. What? Nej, hjälp mig! Jo, tjena allihopa, så allting är bra med er. Mitt namn är Emil Hansi, så jag har äran att ha bredvid mig Josefina auf Klinkenstein. Klinkenstein. Idag ska vi se på ytterligare ett fantastiskt avsnitt av programmet Första dejten. Jag vet inte om det är fantastiskt, den kanske suger. Så om ni tycker om såna här videor och vill att vi gör fler såna här videor, om ni vill se Josefina auf Klinkenstein igen, så glöm inte att ge videon en like, det kan ni göra redan nu. Sen vill jag bara att ni lutar er tillbaka. Ta något trevligt att dricka, jag har spott i mungiporna. Tyvärr beställde jag min nya stövel så sent som idag, för jag är trög. Så vi dricker ur Itala glas. Hur kul är det? Arrangement. Och mina barn går i privatskola. Ja, Liselott, hon blev väldigt tjock efter sitt tredje barn. Väldigt. Hur kan man inte sätta sin son i seglarskola? Nej, men det är Itala i alla fall, det duger. Perkele. Vad sa jag egentligen? Tappa bort mig. Sa jag att vi ska köra nu? Jag tror det. Ja, dricker era ölstövlar. Jag älskar när ni skickar bilder och videor till mig när ni dricker ur den fantastiska Jåstöven. Fortsätt gärna med det. Jag tycker om er. Luta tillbaka. Jag tycker om dig också. Klinkenstein, förlåt. Så kör vi. Just det, Emma kanske klipper den här videon. Ska vi säga något till Emma? Fuck you, Emma. Stackaren. Stå för det du tycker. Ta med dina 3 PM. Pass, pengar, p-piller. Kom, så åker vi. Vilken rivstart! Pass, pengar, p-piller. Säg en bokstav. K. Ta med dina 3 K. Kärlek, kläder och kuken. Okay, du. Ja, kondom hade varit bättre. Ah, ja, cool man! Väldigt cool man. Ja, en MC-jacka. En ramlösa, tack. Beställa en ramlösa? Alltså, jag menar inte att man måste beställa alkohol, men det var ju det minst coola man kan beställa. Där körde jag alla ramlösa samarbeten i botten. Jag menar inte riktigt så, men jag trodde han skulle beställa typ en svart dryck som kokade. Mm. För han var ju så cool innan. Så ja. En ramlösa. Eller... Citron, nej tack, det är en onsdag. Jag skulle säga en whisky. Ja, ja, men något clean. Något coolt, och då menar jag inte att alkohol är coolt, ungdomar. Utan jag menar bara att en ramlösa. Den här dalmasen heter Haldun. Han är lite trött på misslyckade kärlekshistorier och längtar efter ett lyckligt slut. Efter en lång äktenskap så har jag varit singel i några år. Vad erbjuder du då? Mig själv. Ja, och det är? Och det är allt. Allt. Snygg frisyr, solbränna, vältränad. Vältränad. Han talar ju sanning. Snygg frilla, check. Han är 69 år och bor i Mora och har en sån där hårlinje. Mm. Det är det sjukaste. Jag tror jag har ganska bra linje än så länge. Men jag är 69. Kolla på det här då, Emil 69, så får vi se skillnaden. Jag kommer inte ha så där fint som han. Helt galet. Och solbränd deluxe. Hur lyckas man bli solbränd under pandemin? Solarium hemma. Jag har varit mycket på datingsidor. Tyvärr, det har varit väldigt mycket misslyckad. Mycket kärlek också. Mycket kärlek, ja. Man kan inte få mer. Jag har sårat många och jag har blivit sårad av några också. Han var tvungen att säga, jag har sårat många. Det är så några. Nej, han är ju, ja precis, han är en hjärtekrossare. Ja, verkligen, en riktig Casanova. Ja. Borde vi förstått det när han kastade rosen. Det är en väldigt, väldigt snygg 69-åring, om jag får säga det själv. Alltså, du känns väldigt sugen på honom. Ja, alltså, jag vet inte hur många gånger du har sagt hur snygg han är. Ja, men alltså, om jag skulle ha haft en manlig 69-åring, då är det ju han. Då är ju Haldur i Mora jag kommer åka till. Men det måste jag ändå hålla med om, han är ju en snygg man. Mm. Eller? Ja. Snygg röst också. Det är faktiskt inte on Facebook. Och nu de senaste faktiskt 2 åren så har jag lagt ner det bara. Vad är önskemålet? Ja, nej, men det vill jag inte tala om. Vill du inte tala om det? Nej. Då behöver du inte göra det. Då blir du besviken. Eller nyfiken.
Ja, men då får du hålla dig till tåls. Ja, då gör jag det. Då gör jag det. Nej, vad tror du han vill ha för tjej? Jag tror han vill ha en... Jag tror han vill ha en solbränd Hollywoodstjärna med stora bröst. Kolla på bilden där jag stoppade. Han vill ha en ung dam. Tror du inte? Ja, det känns som han vill ha någon lite yngre. Eftersom att han inte ville säga vad han söker efter. Mm. Dejtar du mycket? Inte sista tiden faktiskt. Det har varit en tid som jag har lagt ner. Uh-huh. Av en anledning eller bara... Lite besvikelse och att någon inte räcker till och man räcker inte till själv. Alltså ett medvetet val? Typ. Ja, att välja ensamheten. Ensamhet är ju smärtsamt. Ensamhet är ju en sjukdom. Och när den kommer över en, när den slår till, då mår man inte bra. Åh, jag hoppas han inte behöver vara ensam. Han är ju en hunk! En hunk ska aldrig vara ensam. Det står det i någon lag någonstans. Men han har ju valt att vara ensam. Han sa ju det. Precis. Ja, precis. Han är en hunk. Men så här, det har jag snackat om förut på den här kanalen. Frivilligt ensam, det är nice. Ofrivilligt ensam, inte så nice. Tatuera in det någonstans. Nervös? Nej. Inte alls? Absolut inte. Bara trevligt att möta nya människor. Vad tror du kommer komma in för Dana? Ja, jag tror du kommer komma in en 27-åring. Solbränn. Är det du? Va? Va? Vadå? Jag sa inte att det var det jag ville ha. Nej, men det var du som skulle komma in. Jaha, jag är inte 27. Är det inte långt på? Jag saknar gemenskap. Någon att kunna sitta och prata med. Ja, det är jättefint, Harold, men nu har vi hört det här. Jag har verkligen hört det här. Du har också hört. Jag trodde du skulle stoppa mig. Vi fattar. Haldur tror han heter för övrigt. Vad heter han? Haldur. Haldur? Haldur. Mission failed. We'll come next time. Skratta med. Gråt. I melanget. Alltså, det kommer komma in en jätteung tjej. Jag är jätterön. Ja, jag också. Och skivas. Kanske masserar jag en personens fötter. What? Det går inte för långt där. Nej, hjälp mig! Varför lät det där hända? Han små lät mig till skrik. Du sprang. Tet är klart. Det som gör ont för mig, det var att du hade chansen att rädda mig. Jag försökte. Du kunde ha räddat mig, så du bara... Åh, det är så hemskt att råka göra så. Det var länge sedan jag gjorde sådana. Men jag följer så med dig. Nej, jag ska inte ramla igen. Tack för att du räddade mig den här gången. Vad var det vi pratade om? Jo, han som skulle massera fötter. Varför säger han så? Massera hans... Jag fick ju se dina fötter nu. Så. Ja, det fick man kanske. Men alltså, vadå? Massera hans fötter. Det är det han vill, alltså. Mm. Så har han inte en fötter. Hej! Hej! Halduns dejt är en pigg och färgstark skånska som heter Mika. Hon vet exakt vad som fattas henne som singel och söker en aktiv man. Vad jag saknar med en relation. Det är att jag kan ha sex varje dag. Ja. Det var inget, hon var inte så jätteung. Nej. Men hon var ju ung i sinnet. Mm. Ja, hon vill ha sex varje dag helt enkelt. Jag gillar att hon är öppen. Mm. Vi får se om Haldur vill ha mycket sex. Vad heter hon då? För jag... Mika tror jag. Mika. I can be brown, I can be blue, I can be blue, let's go. Oj. Varsågod, vad står ni här? Står din dejt här? Hej. Hur ska vi hälsa dig? Ja, så är hej. Hallå, kontroll. Hallå. Ja. Hej. Kul att se dig. Shit, var det så där du stod när vi skulle ses? Vilken cool man. Ja, men verkligen. Hej. Kul att se dig. Är det väl? Ja. Han är så cool! Mm. Han behöver inte vara med här. Han fattar många brev han måste ha fått i sin brevlåda uppe i Mora. Efter det här. Av tjejer som vill träffa han. Mm. Fan, vilken hunk alltså. Skål. Skål. Ja, trevligt att se dig. Detsamma. Ja. Hans röst också. Den är så fantastisk. Alltså, jag tycker han påminner om Ernst. Ja, faktiskt lite grann. Fast mycket coolare än Ernst. Ja, coolare än Ernst. Träffar jag en man som bara vill ha sex en gång i veckan eller en gång var 14 dag, då får jag ju titta på de andra gångerna. Är du härifrån? Va? Skulle hon titta på eller skulle han titta på? Nej, han får titta på när hon har sex, för hon ska ha det varje dag. Oj.
Hon vet vad hon vill i alla fall. Men det är bra. Se hur länge Harald orkar. Nej, jag bor uppe i Dalarna. Oj. Oj, så har jag åkt långt. Ja, jag är i Skåne. Från Skåne? Ja. Det var en lång väg där. Jag sa jag var på vår första dejt. När jag trodde att du var stockholmare först. Mm. För vi träffades i Stockholm. Och så sa du att du bor i Norrköping. Jag bara, bor i Norrköping? Först och främst, vad fan är Norrköping? Är det du? Och för det andra, var fan ligger det? Och för det tredje, låt mig vara i fred. Nej, men det var, då var det verkligen så här, oj vad långt bort. Så jag förstår Haralds känsla här, att shit, Skåne är långt bort. Mm. Ja, men inte för att komma till Stockholm, eller? Förlåt? Vad gör man inte? Du kanske inte förstår skånska. Ja, nej, jag är från Stockholm från början, men... Okej, och vad gör du annars då? Inte så mycket. Vad här var bra. Ja. Jag försöker leva livets glada dagar. Ja, precis. Mm. Det är bra. Jag tränar och reser. Ja, jag också. Jag känner så här, som den människa känner jag är. Så känner jag att hon är lite för på Harald. För jag känner att Harald, han inleder som så här. Han vill vara liksom en cool man, vilket han är. Du vet, han lutar sig så här. Ja. Och sen så märker jag att hon är helt galen typ. Så han blir lite så här. Jag tror det här kommer bli för mycket för Harald. Mm. Jag märker att det börjar bli lite svårt för honom att veta. Det krockar lite, precis. Att han inte har livsnyfikenhet. Han behöver 5 paket Viagra. Okej, men nu... Nu börjar ja, nu är det nästan inte charmigt längre. Det är för mycket sex. Ja. För min smak. Så här, hade det här varit ett ungt par och killen hade sagt så där hela tiden. Mm. Då hade jag sagt, vilken douchebag. Skjut han i knät med ett paintballgevär. Det hade jag sagt då. Mm. Men nu eftersom att det är en liten äldre kvinna, då är det som så här, åh vad kul, vad mysigt. Men hon måste ge sig lite grann nu. Nej, alltså det blir lite överdrivet att prata om så mycket TV, men det är väl, hon är väl inte skärmig. Om Harald hade varit den som sa det hela tiden, då hade vi blivit lite sura på Harald. Mm. Oj, pluspoäng. Extrema pluspoäng. Han drar ut hennes stol. Han är så fantastisk, Harald. Ja, men jag börjar bli lite orolig här. Men han är så fantastisk, vilken man. Hur har du en stol till mig till min väska? Tyvärr inte. Vill du att jag ska lägga den i... Nej, det vill nej, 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 nej. Men det går bra. Du vill inte ha den bredvid dig här nere? I Dubai har man ju en liten pall till sin... Ja, precis. Hon var lite av en, jag vet inte hur man ska säga det, men jag har inte sett en bitch. Nej, primadonna. Har du någon stol till min väska? Nej, jag har bara stol till människor för fan. Jag kan ta den här borta om du vill, säger hon. Mm. Nej, det vill jag inte. Ja, ställ den på golvet då för fan. Har du någon stol till min mobil? Nu ringer dock min syrra. Vi får se om hon har något vettigt att säga. Hej Elsa, nu om du fick säga något till alla mina prenumeranter, vad hade du sagt då? Alltså jag blir ju lätt uttråkad, så jag måste ju hålla igång. Och jag har haft en del relationer. Oj, vad spännande det ser ut. Så, vilken typ av kvinna söker du? Alltså får jag bara säga en sak. Jag älskar Halder. Mm. Alltså han är så fin man. Jag tycker inte om Mika eller vad hon heter. Det känns lite som en fel... matchning. De här två passar inte riktigt nej, med varandra. Det känns som att de har misslyckats lite där. Nej, men jag tycker hon, det hon gjorde med väskan där, det fick mig att... Nej. Men alltså, kolla Halder. Har du sett någon med sådär många citronskivor i ett glas? Det är för fan 3 citroner i hans glas. Vad dricker han ens? Det är inte ens vad det är. Han bubbelvatten. Han bara luktar på citronerna. Så, vilken typ av kvinna söker du? Oj. Det var rakt på sak. Kommer sydländska fram. Ja, precis. Svenska män, de kämpar ju inte mycket. Det är liksom min åsikt. Jag är så färgstark. Jag säger vad jag tycker. Jag kräver också svar. Jag kräver att de är uppriktiga, att de är ärliga. Får jag bara säga en sak? Vad sa hon där? Svenska män kämpar inte. Mm. Men vad menar med det? Jag blev lite triggad. Jag vet inte. De svenska män kämpar inte. Jag kämpar som fan för att få den här Klinkensteinen. Tråkigt att ha den ingångsvinkeln när man träffar en människa. Eller vadå? Jag förstår. Hjälp inte. Mig! Vadå, jag förstår inte riktigt själv vad hon menar. Men vad vill hon? Ah, mitt ben har somnat!
Ring någon. Var det för direkt? Ja, det var det. Okej. Okay. Ja, nej, vi... Då hoppar du den. Ja, vi hoppar över den frågan. Det var lite tråkigt att han inte kunde bjuda på det. Han vill inte ens berätta. Han vill inte berätta vad du är ute efter. Nej, jag undrar vad fan han är ute efter alltså. Vad är du ute efter? Jag frågade ju honom vad letar du en kvinna? Och det ville han inte svara på. För det tyckte han var för mycket direkt. Det jag tycker var helt naturligt att fråga, för vi är på en dejt. Där har hon ändå en poäng, tycker jag. Alltså vadå, det kan man väl svara på. Ja, man ska ju ändå våga berätta vad det är man är ute efter, så man vet att man... Ja, men dels kanske har de egenskaperna, eller... Ja. Exakt, nu ställer du och jag säkert någon sån fråga till varandra. Hade du sagt bara, nej det vill jag inte svara på, då tänkte jag, vad fan är du ute efter? Seriemördare med slickat hår. Det är så. Varför det? Nej, men man kan inte bara beskriva det som i en bok ungefär, pang, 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 pang. Nej, så är det, utan det är... När jag är för rak så kanske det känns som att de liksom backar då, eller man blir för mycket kanske, vet inte. Tycke och känslor, det är någonting som man bygger upp och... Ja, skål. Skål. Med vatten. Med vatten, ja. Hon är också sur på honom för att han dricker vatten. Eller hon tycker det är tråkigt. Hon tycker inte det är färgstarkt som hon själv säger. Skål. Med vatten. Det var ju så att du gjorde så på första dig. Nej, precis. Men jag drack nog Cola Zero på första dig. Gjorde du verkligen? Nej. Nej, det gjorde du inte. Jag drack sprit. Nej. Inte. Jag drack säkert en öl. Du drack en öl. I remember. Fem. Jag tror ni gillar varandra. Ja, det tror jag. Hoppas det. Va? Ja, alltså vilken... De här två... Inga person... Eller vad säger man person känner? Exakt. Jag tror de gillar varandra. Nej. Ja, men de verkar så här mysiga ihop. Ja. Varför då? För att båda är gamla? Ja, kanske. Jag skulle säga Stalin och Churchill var mysiga ihop för att båda är gamla. Alltså, det... Nej. Förlåt att jag tog upp Stalin och Churchill. Jag tror inte de är med i panelen i alla fall. Nej. Nej, det tror inte jag. Nej. Ja, jag har faktiskt inte uppfattat ditt namn. Vet du vad jag heter? Nej, jag... Vi är bakvända här. Jag heter Haldun Katfalk. Vilket episkt namn. Det låter som en skurk i en Batman-film. Haldun Katfalk. Klockrent namn. Arnold, det är ju ovanligt namn. Mm. Jag upplevde honom att han var blyg. Eller att han var lite nervös. Är du nervös? Jag? Ja. Nej, absolut inte. Alltså så här, man frågar inte om någon är nervös. Nej. Det tycker jag inte heller att man gör. Jag tycker hon är alldeles för på. Om jag hade suttit mitt emot henne. Hon hade frågat mig så här. Åh, är du nervös? Vet du vad jag hade gjort då? Nu är det bra. Nu backar du lite grann. Jag heter Haldur Katfalk. Och det är jag som styr här. Förlåt. Kanske tur att jag inte går på dejter längre. Är det sant att dalsmän... Masar. Att de är tystlåtna och tillbakadragna. Blyga. Nej. Blyga är de inte. Absolut inte. De pratar gärna, men inte mycket. Jag har en förmåga att... När jag inte behöver prata, då pratar jag inte. När jag har någonting att säga, då säger jag... direkt. Man får inte säga tystlåtna, då är det nästan förolämpning faktiskt. Så de pratar gärna, ja. Men de pratar inte mycket, mm. Men de är inte tystlåtna. Ja. Alltså kan du översätta? Ja. Jag tyckte det var väldigt tydligt. Det var jättetydligt. Hon är väldigt ocharmig just nu. Ja, men det var ju nästan som att hon ville så här. Nej. Ja, men det är som att så här, om du och jag skulle sitta på en dejt och så bara, åh, det har vi gjort. Ja. Jag bara, är du nervös? Och du bara, nej. Jag bara, är man så i Norrköping att man är tystlåten och dryg och spydig? Det är liksom typ det hon säger. Ja. Alltså nu överdriver jag lite, men man kan inte säga så. Han tar illa. Nej, Haldur Hattfalk blir arg. Han kommer bli arg. Pratar inte för pratandets skull. Utan det är bättre med... kvalitet än kvantitet. Vilket man! Alltså om jag gillade män, då är det en sån jag vill ha. Det är bättre med kvalitet istället för att prata för mycket som jag gör.
Så det är bättre att prata lite, men det man säger är sjukt värdefullt. Haldur Hattfalk. Hattfalk? Jag har helt tappat bort hans efternamn, men något sånt. Det var fint i alla fall. Du är lite nervös, eller? Nej. Nej, det tror jag inte heller. Det känns inte alltså, så. Det hade varit konstigt om man inte var nyfiken. För nyfiken är man ju. Ja, ja, absolut. Men inte liksom att jag är nervös. Ja. Så hur ser din dag ut? Mycket träning är det. Jag går på gym och tränar. Går på olika pass. Jag har varit tillsammans med en bodybuilder som tränar hela tiden. Det tar ju mycket tid. Okej, tack för den infon. Jaha. Ja. Stor del av mitt liv faktiskt. Gymmet är ju väldigt en social plats för mig. Jag har väldigt mycket kamrater där. Alla tycker att jag är så ung och snygg. Är det ju Halder? Han säger inte att han har mycket kompisar där. Han säger inte att han har mycket polare eller vänner där. Han säger att han har mycket kamrater där. Alltså vilken stjärna han är. Jag vill bli som Halder när jag blir stor. Och börjar gymma nu också eller? Nej, det tycker jag inte om. Jag har ju min tango. Jag dansar argentinsk tango. Jaha, wow. Oj, oj, oj. Tango gör sig bäst med en partner. Dans och jag är inte så där bra kompisar med. Jag har gått på 3 kurser. Misslyckad, misslyckad, misslyckad. Så nu har jag gett upp. Tyvärr. Jag upplever att jag har 2 vänsterfötter. Du får inte ge upp. Alltså när jag börjar med tango, jag tycker inte ens om musiken. Och ju mer jag lyssnade in, ju mer liksom jag blev ett med musiken. Sen så var man liksom biten. Jag är en person som inte är främmande för att testa det mesta här i livet. Ja, även tango, varför inte? Du hade bestämt dig för efterrätt också. Tiramisu, vet du vad det betyder? Nej, keine Ahnung. Inte jag heller. Keine Ahnung, det vet jag vad det betyder. Ingen aning på tyska, för jag studerar tyska en sommar med min fantastiska farm. Jag har kunnat innan. Jag trodde först att du testade mig. Nej. Du, jag har en liten present till dig. Nej. Som minne från denna dagen. Vi vet inte vad som kommer Gud, hända. Gud, vad gullig och, du är. Med lite dalaanknytning. En dalahäst. Ja. Varsågod. Ja. Ja. Det var en hingst. Det var en hingst, ja, precis. Ja. Ja, du är fin ändå. Ja, alltså nu var de lite sötare. Framförallt Halder. Mm. Men vad heter det? Jag har varit i Dalarna nyligen. Och jag var i Falun. Spelade en EPA-video. Och de var så sjukt trevliga. Älskar folk från Dalarna. Så när jag ser Halder, ja, jag blir alldeles varm i kroppen. Precis. Vad söt. Ja. Tack så mycket. Han var jättegulligt. Jag har ju fått skratta i alla fall. Ja, härligt. Jag har ju kivat lite med dig så att du får liksom smälta dig. Ja. Mika är en sån person som tycker om att bli uppvaktad och uppskattad. Mika tillhör den generationen av kvinnor som faktiskt mer eller mindre kräver att man har en viss jargong, en viss stil. Som jag också tycker om. Jag tycker det är jättesvårt att veta om de kommer säga ja eller inte. För de skrattar väldigt mycket nu mot slutet och ändå flörtar med varandra. Ja. Tack så jättemycket för middagen och för hästen. Oj, vad söta de var när de satt där. Nu är jag lite glad på henne igen. Ja, jo, de är lite gulliga. Ja, men alltså nu är hon ju här. Vad söt hon är. Jag vet. Men alltså nu är hon ju fin också. Ja. Men hon var bara lite för mycket i början. Men jag tror att sen så anpassar hon sig lite till Halders. Ja. Stil. Jag tror kanske hon säger ja. Och vet du vad jag tycker om mest? Det är att folk, även fast de är äldre. Så vadå? Det är klart jag är med i ett dejtingprogram och träffar kärleken. Mm. Coola människor. Väldigt, väldigt coola. Väldigt coola människor. Jag sa, du får börja, tack. Men jag är ju lite resticka ibland när jag känner att liksom. Ja, men det är ingen fel jag behöver idé. Vara det. Ja, nej, men det, då är man ärlig också. Nej. Som en potentiell partner, men som en ny vän, gärna. Aj då, det var ju tråkigt. Ja, det var väldigt tråkigt. Det var jättetråkigt, men jag tror hon kände, om jag ska vara helt transparent och öppen och ärlig, så tror jag hon tyckte det kändes som att Halder inte ville ha sex nog ofta. Tror du verkligen? Ja, jag tror fan det. För det var det hon började prata om. Ja, jag skulle nog säga att varför hon sa nej tror jag för att
han kanske är lite för tystlåten för henne. Hon hade gärna velat ha någon som gillar att prata väldigt mycket, som hon. Det lät ju bättre än min anledning. Ja. Jag tror hon tyckte han var för torr. Hon vill ha någon som är liksom såhär... Åh, du luktar blommor och vilken snygg blus du har och lite sexuell typ. Förstår du? För det var väldigt sexuellt. Blommor och... Jag kommer inte ihåg mig. Jag tror att vi är för olika. Och att avstånd är också ett faktum. Eller du menar... Ja, jag är nära till skratt. Om jag kanske inte har skrattat så mycket idag här är så... Svar... Nej. Motivering. Exakt de orden som du sa nu, Mikael. Det har varit jättetrevligt, spännande och intressant att möta dig. Men det som sagt, avståndet är för långt. Ja, alltså vi är vuxna människor ändå. Det var ändå en bra grej. Ja. Jag är inte så chockad eller arg eller ledsen. Nej, faktiskt. Som jag brukar vara. Nu ska vi se hur det har gått då. Jag har sagt fel namn hela jäkla avsnittet. Han heter Haldun. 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 Förlåt Haldun att vi har sagt ditt namn fel för att han tittar på det här, men man kan ju bara drömma. Haldun väntar fortfarande på ett lyckligt slut. Men hon gav ingen återkoppling. Nej, hon drog den. Nej, ja, men... Vad känner vi efter det här? Ja, vad känner vi? Det var väl ganska logiskt. Jag hoppas att Haldun får ett lyckligt slut, för han är så himla värd. Vilken man. Och jag tror att det var många damer som såg det här, även idolarna, som såg Haldens bidrag här i första dejten och tänkte att ja, det är en man som jag har träffat. Så jag tror nog han är badad i damer, så att säga. För att uttrycka mig finare än vad jag skulle ha gjort om det var fullt med grabbar här. Så det tror jag. Ja. Vad tror du om Mackie då? Om Mika. Mika. Mackie, det är ju en fisk. Alltså, vad är det för fel på mig? Hur som helst, vad tror du om Mika då? Ja, men hon kommer nog också hitta en man som hon är ute efter. Men hon behöver någon... Nej, men hon behöver någon man som... Ja, gillar att ta rodret, tror jag. Jag tror hon behöver någon lite yngre, faktiskt. Ja, kanske. Jag tror hon vill ha någon... Ja. Någon hingst. Något lammkött. Men hörni, det var den videon. Tyckte ni om den och vill att vi gör fler såna här första dejten-videor, så glöm för tusen inte att ge den en like innan ni drar vidare här på YouTube. Sen får ni bara ha det så himla bra, ta hand om er, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej!